Ja. Dann ist hier auch eine Box da. Jag lägger rostbiten ut i hålet. Emelie kan inte gå där, du ramlar. Ska jag lägga den där? Emelie? Ja, pappa lägger den där. Ja. Får du gå under där? Och ducka. Emelie? Där ska du lägga den. Gå den. Där. Ja, nu kommer du tillbaka igen. Den kommer inte nu, den kommer när vi har gått. Den är rädd för oss.